Det känns jättekonstigt med en fruträff utan bråk. Det känns ju som att det kan ju inte hända liksom. Jag var glad och det var så kul. Och vem kommer in? Vem kommer in? Jag gör så här. Jag blev rädd, osäker, vet, allt kommer liksom i ett. Jag blev så jäkla chockad. Men jag smäller av. Det var det sista jag tänkte att det skulle hända. Åh gud, vad är det som kommer att hända här? Sergeant Anka is being attacked. Nästa vecka.